Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag inte har gjort på väldigt länge men som har varit väldigt efterfrågat. Jag ska prata om mina ultimata favoriter. Om jag bara får behålla en i varje kategori, vilken är det? Givetvis har jag fuskat lite. It is what it is. Det kommer en high-end variant och en budget-variant och idag så är det high-end varianten. Alltså allting som jag anser är lite på det dyrare spektrumet. Så det kommer alltså en budget-version om det inte redan är uppe vid det här laget. Men låt oss börja. Jag har plockat fram alla godingar här. Och jag tänker att jag börjar med det som är roligast enligt mig och det är ögonskugga. En gammal favorit som jag har svarat år efter år efter år efter år efter år. Det är på neutral ögonskuggspalett. Om du bara får behålla en, vilken är det? Det är Soft Glam ifrån Anastasia Beverly Hills. Jag tycker att det här är marknadens bästa neutrala palett. Den är inte så neutral att man somnar, men den är inte poppig nog att vara en färgglad palett. De har den perfekta bruna, de har en perfekt svart, de har fina skimmer. Fantastisk formulering. Det enda som jag inte tycker om med paletten är att den är sammetig på utsidan. Den blir så himla skitig. Jag tror att den här har varit min go-to neutrala palett i 4 år typ. Jag pratar om den varje gång jag rekommenderar en neutral palett, vilken är den absolut bästa. Jag har den i mitt kit, jag har den i mitt personliga, jag har en extra backup. Alltså, det här är en helt sinnessjuk palett och jag älskar den. Jag älskar överlag Anastasia Beverly Hills formula väldigt, väldigt mycket. Men jag tycker att de här är sjukt bra, lättjobbade. Du kan göra allt från väldigt mjuka looks till väldigt sinnessjuka look. Så min favorit. Och färgglada paletter, jag tog fram hela skiten för att det är en och samma formula. Det här är också Anastasia Beverly Hills och det här är deras Pro Pigment Palette, alltså Norvina paletter. Och de här kommer egentligen i flera uppställningar. Jag kunde inte bestämma mig för vilken utav dem som är allra bäst liksom, men formulamässigt så är de här helt sjuka. Det här är en utav favoriterna. Det är den grönblåa. Ni vet att jag älskar grönt och blått och rött och gult och alltså jag älskar ju allting, men jag tycker att den här är jättefin. Formulerna är galna, pigmenteringen på de matta är sjukt pigmenterade, de skimriga är jättefina. Allting med de här paletterna är så bra och jag tycker att de är jättevärda. Jag fattar att inte alla gillar stora bulkiga paletter och jag respekterar det, men det är mina favorit high-end färgglada skuggor skulle jag gissa. Jag vet inte riktigt vad det annars skulle göra. Tidigare år har jag svarat Jawbreaker från Jeffree Star Cosmetics, men det är inte ett märke jag varken stöttar eller tycker om eller skulle använda igen. Jag har dem inte kvar i min kollektion etc. Så Anastasias är minst lika bra och jag älskar dem. De är så bra. Till ögonen så har jag också slängt in de här. Jag tror inte att jag plockade fram någon glitterfavorit ifrån i budgetalternativen, men jag måste nämna de här när vi pratar om mitt ultimata favoritsmink. Det är Pixies Glittery Eye Quad, framförallt i färgen Gold Lava. Men jag tog fram allihopa, det här är de tre som de har. Det här är alltså pressade glitter som är helt sjukt bra. Jag älskar glitter och det finaste med de här, det bästa liksom, jag kan ta någon annan än Gold Lava för en gångs skull. Det här är Rosé Bronze. Det bästa är att man bara kan ta på fingret, lägga på ögat och sen bara liksom smeta ut det. Det sitter bra, det sitter hela dagen, man behöver inget glitterlim, de fäster sig själva superfint. Vill man gå ut och klubba hela natten och vara helt säker på att det inte blir något glitter, då kan man fästa dem med glitterglue eller sådär för att de verkligen ska fästa. Men de är sjukt bra. Jag har flera andra pressade glitter som jag tycker om. Makeup Stores är till exempel bra, jättebra faktiskt. NYX har också haft, de är limited edition alltid också, jag vet inte om de finns hela tiden. De är också jättebra, men det här är de bästa. Och den här som heter Gold Lava har liksom de här perfekta, ni vet, bronsiga, guldiga tonerna. I'm obsessed. Båda de här två som är guldigare, de har snart nått pan, jag har använt de här så mycket. Och it is my favorite. Vi kan väl köra lite läppar här överst då, så let's switch it up. Läppar har jag inte bara tagit en produkt för att jag kan, alltså, vet ni hur svårt det här är att plocka ut favoriter ifrån sina barn liksom. Det är som att säga, hej, du har 7 barn, vilken älskar du mest? Det går ju typ inte. Och i läppprodukter så går det absolut inte. Så jag tog lite olika format i alla fall. Jag har inga sådär. Jag har många läppstift som jag tycker om, alltså traditionella läppstiftsbullet i high-end. Men inga som är sådär, åh, om du tar dem ifrån mig så dör jag. Tidigare har ju Linda Hallbergs läppstift och så varit det för mig. Men det har liksom, jag har fallit lite ur kärleken om, inte för att de inte är så fina, men det har varit skandaler mycket runt märket och så.
Och jag använder fortfarande dem, men det är inga dagliga favoriter som de här är. Först och främst så finns de här ifrån Fenty Beauty. De här är galna. Det här är alltså flytande läppbalsam med färg. Jag kan ta lite över det här läppglanset jag har på mig. Alltså, det här är alltså vårdande som ett läppbalsam, glans som ett gloss och färg som ett gloss. Jag älskar de här. De är så bra, de är värd varenda krona. Det finns också ett genomskinligt som jag äger. Men Latte Lips som jag tar på mig nu. Och sen en annan Pinch Me. Oh my god, släpps de här i fler färger så kommer jag köpa alla. De här är så bra. Och det är också Fentys vanliga gloss. Jag tog bara en av de färgerna som stod framme här på bordet nu. Men jag älskar flera färger av de här. Och det här är alltså de skimriga glossen ifrån Fenty Beauty, deras glossbomb. Och just det här är färgen Fussy, som när som helst är slut. Älskar. Så bra. Så det här är några av de bästa grejerna som Fenty gör faktiskt, punkt slut. De är helt vansinnigt bra. Mm, jag älskar just de här läppbalsamen. Det är för att jag har väldigt torra läppar under hela vintern etc. Och det är gött att känna att inte läppglansen suger livet ur en. Så jag älskar de här, de är så bra. Jag lägger gärna lite sånt här och sen brukar jag lägga lite Fussy över. Det händer extremely often. Och en sista grej som egentligen inte borde vara med här, men jag är helt besatt utav de här. Det här har blivit favoriter och de här kommer att få fortsätta vara favoriter. Och jag hade alla tre färger framme så jag visar allihopa. Det här är alltså Max relativt nya släpp som jag bara haft några månader. Alltså 2 månader max. Det här är Glow Play Lip Balms ifrån MAC. Och jag har i 3 färger, mina favoriter är den här som är mer beige eller vad man ska säga, som heter Sweet Treat. Och den här som heter Floral Coral, den är så fin. Sen har jag också en tredje som jag använder en hel del. Den är lite mer så här, vad ska man säga, lite mer rosig. Och det här är då Grapely Admired. Men alltså de 2 första, alltså jag har använt de här vansinnigt mycket. Och det är så otippat att jag skulle bli så kär i en produkt ifrån MAC på det här sättet. Inte för att MAC inte har bra grejer, de har jättetrevliga grejer. Jag har minst en till, minst 2 saker till från MAC i den här videon. Men de här är så bra. Och de är också som precis som Fentys första där lipbalmen. Så himla vårdande, snilla, goa, fantastiska, magiska. I love them. Så de här har verkligen prytt mina läppar. Och som ni förstår så är jag inte längre en matt kind of girl. Tidigare har alltid funnits ett matt liquid lipstick. Ett supermatt bullet lipstick. That just ain't me anymore. Betyder inte att jag inte älskar det etc. Jag har läpphänder jag älskar. Jag har läpphänder jag älskar. Jag har liquid lipstick jag älskar. Jag har vanliga läppstift som jag älskar. Men de här 3. I will never. Alltså, de här kommer jag använda tills de är slut och sen kommer jag köpa dem igen. Och sen kommer jag tjata om dem lite till er. De här är så bra. Vårdande, fantastiska. I love them. So, I love them so much. Vad ska vi börja med här då? Ska vi börja ordningen? Det här är första som jag på riktigt fuskar i ganska mycket. Och det är vilken primers, om jag bara får välja en. Och om jag inte tar med Smashbox Primerizer så skulle jag ljuga. För det här är, just den här är en ganska ny flaska, men jag vet inte hur många sådana här jag har gått igenom. Jag vet inte hur många videor jag har nämnt den här i. Jag vet inte hur många hundratals av er som har köpt den här på min rekommendation. Det här är primer, världens bästa primer. Punkt slut. Den är återfuktande, den ligger jättefint på huden, den är inte tung, den blandar sig jättefint med alla foundations. I love you. I love you, Smashbox. You are my life. Ja, men jag älskar den här, jag vet inte hur många. Men det är ingen hemlighet att jag, wow, det var ju bara tur att jag började att tappa nu då. Det är ingen hemlighet att jag älskar Hydra Grip Primer ifrån Milk. Det är 2 väldigt olika primers. Även om Milk i sig är återfuktande så är den här extremt grippande, den är kladdig, alltså helt sjuk i skallen. Och jag vet ärligt talat inte vilken av de här skulle välja om jag åker någonstans. Jag har de här alltid med mig, det här är mina tried and true, I love them, I love you, they are so good. Och 100% rekommendering på båda. Ja, I cannot choose. Åh, vad fint, mina naglar matchade primern. Älskar dem, rekommenderar dem. I love you. Se till att den här torkar 100% innan du applicerar din foundation. Det är ett bra tips. Gör någonting annat under tiden den här sitter på. Dina bryn, din ögonskugga, någonting. Tips. Och apropå ögonbryn så har jag väl bara en ögonbrynsprodukt på den dyrare sidan. Och det är inte heller någon alltså chock tror jag. Det här är Anastasia Beverly Hills, deras Brow Freeze. Och det här är alltså ett brynvax eller bryngelé som du applicerar på ögonbrynen. Och de här är, den är 10 av 10. 1 miljon poäng. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi tar en Trocadero slut. Skål. Nej men alltså,
Det här är en så bra produkt. Jag tror att den passar bäst om man har lite större bryn som jag, ganska bångstyriga bryn, gillar stora bryn, men jag har flera vänner som har minibryn som har plockat sönder sina bryn etc. Och de använder det bara precis, istället för den här laminerade looken som jag gillar, så använder de det bara som en vanlig bryngelé liksom, eller bryngel, och de älskar den. Absolut rekommendation, 245 tror jag den kostar, den här är enorm, den kommer räcka er för alltid. Inte för alltid, men länge. Älskar, älskar, älskar. Vi fortsätter väl efter primern där då. Det har inte ändrat sig någonting. Jag har testat jättemycket foundation som jag har tyckt om på senaste. Vi snackar Hydromaniac, jag älskade dem ifrån Pure. Jag har älskat, men alltså jag har älskat så många på senaste. Men det är fortfarande ingen som slår mina två favoriter. Och båda får vara med för det är två väldigt olika foundations. Och jag kan inte välja bland de här för det är två helt skilda saker för mig. Det är Anastasia Luminous Foundation och Urban Decay's Stay Naked. Alltså som ni ser, jag vet inte om ni ser det i Anastasian kanske för den syns inte på samma sätt. Men Urban Decay ser ju rätt crusty ut alltså. Om jag vill ha ett mattare, extrem longwear foundation så är det Urban Decay's Stay Naked Foundation som gäller. Och om jag vill ha ett lystrigare resultat som fortfarande ska hålla hela dagen, då är det Anastasia Luminous Foundation. De här har varit mina favoriter sedan de lanserades. Jag älskar dem. Den dagen jag börjar frilansa igen så är det de här två foundationerna som kommer att hamna i mitt makeup artist kit. Jag kan inte säga någonting annat. Det är de här jag använder alla dagar i mitt liv där jag inte typ filmar eller visar er någonting eller så. De här är helt fantastiska, 10 av 10, I love them. Om ni tittar på gamla favoritvideor så är det de här ni kommer se också. Jag tror att Anastasias foundation släpptes kanske 2019 och Urban Decay inte kort därefter. Och I have loved them ever since. Jag kommer inte ens ihåg vilka mina ultimata foundation favoriter var innan. Jag älskar jättemånga foundation, det finns många foundation som jag tycker jättemycket om och som jag gärna rekommenderar. Nu sätter jag i halsen. Men ingenting som mina älsklingar. De här är så bra. 100 poäng, 1 miljon poäng. They are mine forever. Jag kommer aldrig gå en dag på denna jord där jag inte äger dessa två. Jag tror inte det. Så dramatisk. I love them. Concealer däremot, svårt. Ärligt talat, jag hade typ inte velat välja någonting i concealern. Det här har varit min tried and true, den här är slut, jag har bara inte haft den på mina empty sen, så jag hade den kvar. Det här har ju varit min absoluta favoritconcealer, den är enorm, den är jättebra. Det är Too Faced Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer. Sjukt bra, rekommenderar verkligen. Men sen den tog slut för kanske 6 veckor sedan, kanske 2 månader sedan, så har jag typ inte saknat den, och det är inget bra. När primerizing tar slut så går jag till Kix liksom samma dag och bara I need one, right now. Och så är det liksom inte på den här. Men jag älskar den. En concealer som jag gärna använder nu för tiden dock, som jag har använt typ många dagar i veckan sedan lansering, är ju Tarte Shape Tape's nya variant, Ultra Creamy. Så den får vara med på den här videon. Jag har testat mycket bra concealers sista året, jag gillar verkligen den här. Clarins Everlasting Concealer har jag använt jättemycket. Jag har använt, Charlotte Tilbury's jättemycket. Jag har använt Glossier's Stretch Pot jättemycket, men jag gillar verkligen Tarte Shape Tape. Jag vet inte, eller, och då är det här Ultra Creamy, inte vanliga Shape Tape. Jag vet inte vad jag ska säga mer än att jag älskar den här, men jag vet inte om det är en absolut favorit. Det är för tidigt att säga. But I had to pick something for this video. Concealer brukar vara super självklart för mig. Det var inte självklart idag, kan jag säga. Puder är däremot löjligt. Jag har ett pressat och ett löst puder. Charlotte Tilbury's Airbrush Flawless Finish i färgen Fair. Sinnessjukt bra. Alltså vi snackar sinnessjukt bra. Alla har alltid sagt att den här är så bra. Och mitten av förra året kanske så gjorde jag en full Charlotte Tilbury testarvideo och det här är sinnessjukt. Bästa pressade pudret på marknaden, värd varenda spänn. Löspudret som är också värd varenda spänn är Anastasias Loose Setting Powder. Jag har den i färgen Vanilla. Den här kommer räcka för alltid, den är liksom 25 gram liksom. Älskar inte förpackningen, jag tycker den är ganska stor och bulkig i onödan liksom. Det är mycket plats, men jag älskar pudret och det är det som är det viktiga. Absolut fantastic. I love it. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är inte torrt, det är inte uttorkande, men det sätter också makeupen jättefint och
Bra pris för mängden produkt. I really like it, det måste jag säga. När det kommer till solpuder så är det inget svårt. Jag har tagit en kräm och en puder. Och jag måste säga Milk Makeups Matte Bronzer Stick. Jag har den för en baked. Är en sjuk favorit hemma hos mig just nu. Jag drar mig till den här nästan varje dag. Den är helt vansinnigt bra. Det finns andra saker här som jag skulle kunna nämna. Och det är bland annat Tantory från Huda Beauty. Men den råkar ligga på jobbet idag. Annars hade den fått vara med. Den är helt galet bra. Även Fenty Beautys krämbronzer är jättebra. Men Milk Makeup sticket är galet. Och det är ingen konstighet att Marc Jacobs vita Tantastic bronzer är med. Det här är alltså Omega Brons ifrån Marc Jacobs. Och den här har varit min favorit i många år. Det här är min perfekta ton, den är lätt att jobba med. Den är enorm, jag älskar spegeln. Jag älskar allting som har med den här Marc Jacobs bronsen att göra. Så 10 av 10 poäng, det här kommer antagligen aldrig ändras. Jag älskar bronzer, det är en av mina favoritsaker att testa. Krämbronzer har blivit en ny kärlek hos mig, så mycket krämbronzer älskar. Men Marc Jacobs Omega Brons, it is so good. Och där har jag också en till grej som jag måste nämna. Och det är en palett, och det här är Smashbox Kali Contour. Om man är lika ljus som jag är, så är det här typ livets ansiktspalett. Perfekt contour och bronzer, perfekt rouge, perfekt highlighter, superfin typ så här setting powder eller matt highlighter. Den här är magisk. Har en på jobbet i min necessär där, jag har en hemma, jag har en i mitt makeup artist kit. Alltså den här är så bra, kan verkligen rekommendera den. 100%, älskar. Den har också varit med liksom sen tidernas begynnelse. Rouge har jag samma grej som innan, ett flytande och ett matt, och det här var svårt. Det flytande var inget svårt, jag tog bara en färg som jag använt mycket på senaste, men jag gillar alla färger. Det här är Cloud Paints ifrån Glossier, och just det här är i färgen Dusk, det som är väldigt ljus, vad ska man säga, beige eller ljus, jag vet inte, beige, orange, terrakotta, fuck vet jag, älskar i alla fall den här, den är super trevlig, och formulan är jättelätt att jobba med, bländar ut jättefint och framförallt sitter hela dagen. Både med bas och utan bas. Så älskar Glossier's Cloud Paint. Fantastic, 10 av 10. I love you. Så bra. Sedan har jag en oldie but a goodie, och det är Melba ifrån MAC. Det här är liksom mitt perfekta rouge, den är rosig utan att vara skrikig, den är pigmenterad utan att vara överpigmenterad, den bländar fint, passar mig perfekt, passar alla ögonsminkningar, även om den är lite varmare så passar den alla ögonsminkningar, alla läppar, allting utan att ta över sminkningen, och det här är the reason why I love blush nu. Den här är liksom övergångsperioden från jag står inte ut med blush till I fucking love that shit. Så this one is really good. I'm just saying. Vi börjar närma oss slutet, eller? Vi har highlighter, det är det viktigaste. Det här är svårt. Jag älskar Amreezy highlighter ifrån Anastasia mest av allt i hela världen, men den görs ju inte längre så jag kan inte ta med den. Den får inte finnas, jag har massa highlighterpaletter som jag tycker jättemycket om. Men i slutändan så tror jag att märket Ofra Cosmetics, precis som tidigare år, får vinna. Jag tog bara en färg här nu, det här är All of the Lights, där det är flera av färgerna i. Men Star Island, Glazed Donut, Pillow Talk, de är allihopa fenomenala highlighter, så i den här så är alla med liksom, man kan swirla bäst man vill. Jag har aldrig varit med om maken på en mer pigmenterad highlight. Ni ska få se, alltså nu har jag ändå mycket highlight på mig. Jag tar lite Star Island här, lite Pillow Talk. Alltså jag kan inte, det är så mycket highlight, jag vet inte ens vad jag ska ta vägen liksom. De är vansinnigt fina, de är så lätta att jobba med. Det enda negativa med hela Ofra-grejen, det är att de går ganska lätt sönder. Så jag reser sällan med de här. Varje gång jag har tagit med en Ofra highlighter för att resa med, och då menar jag varje gång, så har de gått sönder. Och de här, speciellt de här då som är liksom flerdelar, de får absolut inte spricka, för jag vill ju kunna blanda as I please. Och jag har haft de här i mitt kit, de går alltid sönder oavsett hur försiktig jag är. Det är synd, men det här är en sjukt fin highlighter, och jag rekommenderar Ofras highlighter gånger 1 miljon. Så är det bara. Den sista kategorin jag har i den här videon, det är någonting som man kan ska åka, och det är setting spray. Jag har en fukt-ish spray och en setting spray.
MAC Fix Plus Magic Radiance är en jättelystergivande fuktspray som också sätter ner alltså sminket lite grann, men jobbar framförallt med att det ska se snyggare ut och lite mer flawless. Och All Nighter från Urban Decay är ju liksom the OG. Jag har pratat om den här vissa år, och vissa år är någonting annat som jag älskar mer och sådär. Jag älskat Lancoms tidigare jättemycket och så, men det här är liksom ändå the OG. Den här blir man liksom inte besviken på. Vill du att sminket ska hålla längre? This is the way to go. Go Urban Decay, go. Det måste jag verkligen säga. Så det här är mina två favoritmistar. Om jag vill vara både oljig och att sminket ska hålla längre, då sprutar jag båda. Så är det bara. Och det är mitt favoritsmink på den dyra sidan. Jag har kanske skippat några kategorier som fransar, det hör ni mig prata om hela tiden, det varierar också hela tiden. Mina favoritmärken är bland annat Duff Lashes, Your Lashes, jag älskar Depend Nova fortfarande, ja det är budget men ni fattar. Fransar är vad det är, jag älskar mascaror men jag byter hela tiden, jag köper sällan samma en gång till liksom och så. Så... ja, det här är mina rekommendationer för dyrare smink. Jag hoppas att ni gillat den här videon. Glöm inte bort att kika på Budget Edition när den väljer att ploppa ut på kanalen. Tack för att ni tittade på den här videon. Har ni några favoriter? Gillar ni något om det här? Tankar, åsikter, allting nere i kommentarsfältet, så har vi en fin diskussion. Ha det så jättebra! Bye!